Mitt namn är Robert Akar och jag ska beskriva mig nu i 5 ord. Jag är en väldigt positiv människa. Jag är väldigt engagerad. Jag är målmedveten. Jag är väldigt social och väldigt solidarisk, kan man säga. Vad som driver mig idag är att jag jobbar mycket med ungdomar och barn i olika skolor och i fritidsgårdar. Och de driver mig varje dag. Jag brinner verkligen för mitt jobb och jag älskar det jag gör. Jag gillar att ge dem så mycket kunskap som jag kan och jag gillar också att få kunskap utav dem. Och det är det som driver mig i princip. Men jag gillar också att lära vår framtid, alltså Sveriges framtid. För jag har alltid trott på våra ungdomar och jag kommer alltid göra det. Och jag tycker det är det som saknas lite i svenska samhället idag, är att någon som tror på våra ungdomar och vill verkligen att de ska lyckas. För om 20-30 år så är det deras tur att driva Sverige. Och jag tror på dem och jag kommer fortsätta att kämpa med dem och för dem. Så det är det som driver mig mest idag. Vad jag har för dröm är att kanske en dag skapa en egen förening där barn och ungdomar kan komma och lära sig vissa grejer, vad som helst, kanske en sportförening. Jag gillar väldigt mycket basket. Och kanske olika sportföreningar och driva dem till att hjälpa ungdomar och barn från den dåliga vägen, så att säga. Och det är det jag engagerar mig mycket i och det är det jag vill verkligen lära till barnen. Och det jag kommer fortsätta kämpa för hela mitt liv. Och det är en av mina drömmar faktiskt, en av mina stora drömmar. Så ja, det är Robert Akar. Och jag hoppas jag kommer träffa er i någon skola snart. Så vi ses snart. Hej då.